Hej och välkomna till en ny recension. Idag ska jag pröva Marabou med smak av pepparkaka och apelsin. Så där är årets smak av Marabous vinterupplaga. Förra årets smak var pepparkaka, men i år har de varit väldigt innovativa och lagt till apelsinsmak. Men om man bortser från ironin så tror jag att den här är okej på sin höjd. Jag har ju inte varit superimponerad av Marabous smaker den senaste tiden. Och jag får med att pepparkakan förra året var okej, men inte mer än så. Den gick att äta. Och nu har de även lagt till apelsin. Så vi får väl se om den är god. Och så tar vi öppna den. Så ser det ut. Kan vi ta och lukta på den? Och den luktar pepparkaka. Och lite apelsin. Ska vi se vad den smakar också. Själva basen är apelsinkrokant av den här. Så det första man känner är apelsin. Pepparkakan är inte jättenärvarande. Utan den är dominerande apelsinsmak. Jag trodde att den skulle vara tvärtom, att den skulle vara övervägande pepparkaka med en touch av apelsin. Men nu är det helt tvärtom. Nu är det en apelsinkaka med en hint av pepparkaka. Vilket är konstigt för att det borde vara tvärtom. Pepparkaka med apelsinsmak. Då bör det ju vara övervägande pepparkaka och inte apelsin. Där hade det kunnat vara en apelsinkrokant. För själva kryddorna tillför ingenting egentligen. Det enda jag känner i slutet är att det bränner av ingefären i halsen. Men hade man gjort ett blindtest och frågat vilken smak det är, då hade jag nog inte tänkt att det skulle vara pepparkaka och apelsin. Utan det man känner är apelsin. Och sen får en liten brännande känsla i halsen av ingefär. Jag tycker att apelsinen är så pass dominerande att den dödar de andra smakerna. Så att de andra smakerna kom inte fram. Och det var därför jag blundade förut. För att jag ville se om jag kände
mer av pepparkakan än apelsin. Det är också ett engångsköp. För att det blir mer en gimmick än att man försöker göra en innovativ eller ny form av chokladkaka. Alltså den är god, men det är ingenting man missar. Det är inte så att man kommer känna att jag är glad att jag prövar den här. Om man jämför med till exempel Annas pepparkakor, så är ju deras pepparkakor liksom, du känner pepparkaka och sen har du en apelsinton i deras apelsinpepparkakor. Och här är det precis tvärtom, att du har övervägande apelsin och sen kommer det knappt någon pepparkakssmak, utan det enda du känner är ingefäran bak i halsen. Alltså jag ger den här för betyg. Jag tror jag ger den här en femma. Nej, jag ger den här en fyra. Anledningen till det är att det är som en vanlig apelsinkrokant som har lite ingefära i sig. Och jag sänker betyget också för priset. För de här är uppe i 33 kronor nu för 185 gram. Alltså om ett par år eller tre år, då kommer ju de här ligga på typ 50 spänn. I den här takten. En fyra får den. Av den anledningen jag nämnde. Och det var allt för dagens recension. Tack för att ni har tittat. Och så kan ni lämna en kommentar. Eller prenumerera på kanalen. Så kommer jag ut med fler nyheter. När det väl kommer. Hej då!